Vad blir det för käk? Fläskfilé. Fläskfilé, fan vad nice. Blir det bearnaisesås till det eller då? Nej, det blir kikärtsröra. Jag tänkte vi skulle pröva något nytt. Vad fan är det här för någonting? Hummus, kom igen! Alltså, är det samma Ladin som lagar käkar? Käften på dig. Det enda jag vill är ha mitt fredagsfett. Kan svennen beskriva den perfekta bearnaisesåsen? Den bean du får på vägkrogarna, det är som att smaka mammas tutta. Alltså. Det kan man begära att man får lite soist bearnaise. Du, det är inget jävla restaurangkök. Den där jävla talibanben, den åker ut, hör du det? Ah! Ah!